Så, nu har vi träffat en kille som är från Gislingby. Gislingby och heter Max. Och som ni ser så har Max nästan en perfekt Neymar-frisyr. Eller hur? Ja. Det är det du har tänkt. Ja. Men skulle vi kunna få hämta en locktång och locka ditt hår så att det blir exakt som Neymar? Ja. Jag heter Sebastian. Jag heter Otto. Jag heter Julian. Jag heter Sten. Vi spelar i Sicklöje. Vi har vunnit alla våra matcher. Båda våra lag. Sikla, kakla, viva Sickla! Vi kommer från Uppsala, Rasbo tjejer. Nu kan vi sjunga en ramsa. 1, 2, 3. Rasbo tjejer, fina grejer, dribblar och skjuter, mål. Jag heter Jesper och jag går i Värmdö. Jag heter Kalle. Jag heter Oskar, spelar i Värmdö. Jag heter Viktor, spelar i Värmdö. Och vi är bäst! Jag heter Leo. Jag heter Abbe. Jag heter Alexander. Och vi spelar för IKB. Och vi spelar i Brage. Ja, det här är min kompis Otis. Han är king. En Otis. I'm the king. IKB. Vi har en ramsa som heter IKB. Okej. Jag vet I. I. Jag vet K. K. Jag vet B. B. Vad blir det? IK Brage, vi är vackrast, vi är bäst. Vi är de som vinner mest. Åh, Brage! Astrid, Sofie, Elin. Ja, vi spelar i Ingera 106. Vi brukar hänga med kompisar. Ja, med varandra typ. Ja. Och vi brukar ändå ses med laget fast vi inte spelar. Ja. Ja. Hejdå! Nu tänkte jag att vi skulle kolla hur bra koll spelarna här på Dalekarliga Cup har på själva kuppen. Hur mycket de vet om kuppen. Så då ska vi kolla här med ett lag från Kvarnsveden om de har lite koll. Så då kör vi en frågesport där alla får vara med. Är ni beredda nu då? Ja. Okej. Hur många spelare totalt tror ni att det finns här idag? 200 någonting. 200 spelare, har vi något annat? 27 000. 2000. Här har vi gissningen som är närmast, vad heter du? Josefin. Det är Josefina, stor applåd för Josefin. Det är alltså 4700 spelare totalt här. Okej. Hur mycket vatten serveras här från Borlänge Energis vattenbar? 240 liter. 240 liter. Har vi någon gissning? Jossan, kommer de bra nu? Jossan. Säg något nu Josefin, du var så bra på den förra. 300 liter. Ja. Är det någon som tror något annat? Nej. 20. 1000. Tusen är det bästa svaret hittills. Det är alltså 3000 liter vatten som Borlänge Energis vattenbar serverar. Okej, och nu till den viktigaste avslutande frågan som avgör allting. Vem som är bäst på frågesporten i hela Kvarnsveden. Hur många bajamajor finns det på området? 20. 50. 18. Men 12. Bästa gissningen hittills är från Josefin. Det, för det finns totalt 24 stycken bajamajor och Josefin gissade på 25. Dagens vinnare av frågesporttävlingen Josefin från Kvarnsveden. Stor applåd. Jag fixar frisyren.